Henrik. Din pappa är död. Jag känner att jag måste åka upp dit och reda ut det. Du kan inte åka dit ikväll. Det är mörkt snart och du är upprörd. Det är farligt för dig att åka. Jag vet varför ni är här. Det står skrivet: Herre, grip in. Rädda mig, min Gud. Du slår mina fiender på käken och krossar de gudlösas tänder. Jag kan känna det. Prästens närvaro har lockat fram något. Något gott har satts i rörelse. Ja, men ändå svärt drabbar här en annan människor. Man ska gå ut och betrakta liken av dem som förbränt sig mot mig. Han kommer nu! Hjälp! Hjälp!